Då ska vi se. Medelvärdet av tre tal är 12 och summan av talen y och z är 30. Kvantitet 1 är x och kvantitet 2 är 9. Då är det så här att om jag vet att medelvärdet är 12 så är summan av de här tre talen 12 multiplicerat med antalet tal eftersom medelvärdet räknas som summan av antal tal delat med antalet tal. Så 12 gånger 3 det är 36. Om jag vet att summan av talen är 36 och summan av Y och Z är 30, ja då måste X vara lika med 6. Så Det betyder att kvantitet 2 är större än kvantitet 1.